Varför har man nu utgått på skolan? Det är inte bra. Man dör ju. Hjärtat är inte bra för att springa. Vilket spring? Det är inte bra. Då slutar hjärtat slå. Man idrott är inte bra. Gym är inte bra. Då tränar man för mycket så musklerna slår sönder. Hjärtat slutar slå. Och allt sånt trams. Men därför idrott. Eller den bästa idrotten. Det är den här dansk idrott. Ja, det är det rysk idrott istället. Ena tummen här. Den andra tummen här. Och så gör man så här. Och så här. Det är den bästa idrotten som finns. Ja. Möller han lärde mig det heter dansk idrott. Jag ser henne, den heter rysk idrott. Ja, kan jag era jävla ryssa. Kan jag så idrott istället, ja. Moskva, Moskva. Det är en skit stad. Ni kan ingenting. Det är en fin stad. Moskva, Moskva. Ja, jag vill inte prata om i ryssarna nu.